Hej allihopa och välkomna till del 15 av 100 Baby Challenge. Och Alexa tar som vanligt hand om de små bebisarna. Det tar otroligt lång tid med bebisar. Men det är så det är. Alla barnen är i alla fall i skolan just nu. Och jag tänkte väl att Alexa skulle hinna börja skriva lite på sin bok och så. Men vi får se om hon hinner det idag, för det är mycket jobb med de här tvillingarna. Och jag måste även låta henne ta hand om gården. Och anledningen till att jag inte tog hand om gården nu innan jag började spela är för att de här ungarna börjar gråta hela tiden och så måste hon ta hand om dem. Och det kommer typ ta ett helt dygn i spelet, tror jag. Och det känns bara konstigt om jag inte spelar in typ på ett helt dygn. Så ja, jag tänker hon får ta hand om gården sen när ungarna kommer hem och kan hjälpa henne. Men så, hon är hungrig så hon ska ta lite mat i alla fall. Och Jack har kommit hem. Eller ja, alla barn kommer hem för de kommer hem samtidigt. Och som vanligt så mår hon väldigt dåligt när de kommer hem, stackarna. Men han får i alla fall ta en dusch och sen behöver han kolla på film. Hon ska få äta lite mat. Jag tror Alexa kommer behöva göra mera mat snart, för den tar slut så himla fort. Men ja, sen får hon duscha och sen får hon göra läxa. Han ska också få göra sin läxa. Vi kan avla grodorna. Så ska vi se. Då har vi dig och du behöver också äta. Sen har du väldigt tråkigt så du får också titta på TV. Och ja, ni är jättesnälla som försöker trösta era småsyskon. Men det verkar inte gå jättebra för dem. Hon behöver ha roligt så hon får väl låna datorn en stund. Och spela lite. Och efter det så kan hon faktiskt göra sin läxa. Sen har vi Tuvali. Hon behöver ha kul, men hon är inte jättetråkigt så hon kan nog... Hon orkar nog göra sin läxa innan. Och Alexa bara, hon bara går upp och bläddrar i böcker. Jag tror hon försöker rymma. Var är hon någonstans? Ja, hon har kommit ner igen. Men hon behöver i alla fall ta hand om de små barnen. Och den där den somnar såklart precis, men... Hon behöver ta hand om den, så det är väl lika bra. Stackars bebisar som får ligga och skrika så mycket. Åh, Jack, du är riktigt ledsen. Åh, han har fått träffa ett syskon som han inte vill ha. Alltså, det känns så elakt när syskonen får den. Men ja, har man så här många syskon så kanske man känner att det räcker. Ja, jag ska i alla fall se till att hon skördar allt. Och så får hon utveckla. Jag hoppas verkligen att hon hinner göra lite med trädgården innan bebisarna börjar skrika igen sen. Men då ska vi se hur går det för alla barnen. Hanna är arg som vanligt. Hon är alltid arg. Du behöver verkligen gå och kissa. Sen får du göra din läxa. Ja. Det kommer bli skönt det att det är helg snart, för då hinner ungarna komma ikapp med och må bra och sånt där. Då behöver man inte fokusera på att ta hand om dem så mycket. Jag ska bara se till att hon äter upp, så ska jag stoppa henne från att kolla på TV. För då har hon i alla fall lite roligt sen. Gör hon läxan? Ja, hon verkar göra läxan. Nej, det är inte hon. Var är du? Ja, hon sitter vid datan. Men hon har roligt så hon kan få göra sin läxa. Och sen kan hon få ta en dusch. Och där har vi nästa barn. Hon gör sin läxa. Hon är riktigt uttråkad. Men hon är i alla fall klar snart.
Så då kan hon få titta på TV när hon har blivit klar. Jack, han är riktigt uttråkad, men jag tänker han kan också få titta på TV då. Så ska vi se. Alexa, har du hunnit gjort någonting? Åh, hennes potatisplanta ökade i kvalitet. Det var väl därför vi uppgraderade dem. Och ungarna har börjat skrikit igen, men hon är snart klar med att uppgradera lite. Vad gråter du för? Vi har tagit hand om det jättemycket tycker jag. Det kan inte se gamla de är, men det stod i alla fall att de nästan ska åldras upp. Så jag tror att det är 2 dagar kvar för dem. Du behöver inte gå och försöka trösta ditt syskon. Oj. Det var inte meningen att stänga av. Titta på TV. Ja, men då kan vi sälja allting. Nu kommer hon få ganska mycket, så 140, 140, 118, 38. De där jordgubbarna var inte bra, men det var inte så många heller. Och 210. Det känns som att man tjänar mest på blommorna. Jag ska väl kanske se till att korsa olika blommor med varandra sen också. För då kan man tjäna ännu mer pengar. Jag ska bara känna att jag har tid och ja, att bry mig om sådana saker. Men ja. Ta en portion, sen får han städa undan efter sig. Han behöver inte göra extra uppgifter. Och la lite grodor. Gör läxa. Hon har gått och lagt sig. Hon håller på att göra läxan. Hon har gjort sin läxa. Hon håller på att göra läxan. Så ja, de tar väl hand om sig själva ganska mycket. Elin, eller vad säger jag, Alexa är alldeles uttråkad. Hon kan väl få sätta sig och spela lite på datan och hon får spela Sims för evigt. För varför inte liksom? Alltså, varför har de lagt så mycket böcker där? De får inte plats att äta. Lägger ner dem på golvet så länge. Men ja, jag tänker att vi kan väl ändra Alexes stil. Man kanske måste ha en garderob för att kunna göra det. Men vi har lite pengar så jag får väl kanske ta och köpa en garderob. För det är i alla fall kul att kunna ändra stil på simmarna lite då och då. Och ja, hon har väl en ganska ungdomlig stil och nu när hon är mamma så kan hon väl behöva en lite mer äldre stil eller vad man ska säga. Det är inte så viktigt med vilken byrå vi har så vi kan väl ta den billigaste. Inte så fin, men den duger. Planera klädstilar. Jag ska bara kolla hur gammal hon är. Det är 14 dagar kvar tills hon är vuxen. Sen ska jag väl kanske försöka köpa sådana föryngringsmedel, för jag vill att hon ska kunna få flera barn. Men jag vill såklart inte att barnen ska bli äldre än henne till slut. Belöningsbutik. Jag kommer inte ihåg om vi har köpt den här fertilgrejen. Vi ska se. Nej, vi köpte nog aldrig fruktbar, men jag känner inte att vi behöver det nu heller för vi har fått tvillingar på grund av att vi bor i ett sånt där fertilt hus eller vad det heter. Så ja, vi kan ju föryngra henne, men ja, vi behöver inte föryngra henne nu. Jag vet inte om man går ner ett helt ålderssteg eller om man går ner till början av ålderssteget eller några dagar eller hur det funkar. Så jag tänker att jag väntar lite och så tar jag det sen. Men ja, hon måste tycka att det är riktigt skönt att hon inte behöver vara gravid igen på en gång, för hon har ju varit nästan konstant gravid under hela den här Let's Playen som är 15:e hela nu. Så det är väldigt länge, stackarn. Men ja, jag tänkte i alla fall att vi byter så att hon inte behöver ha på sig en magtröja, för det känns väl kanske inte jättepassande.
Jag tycker den är ganska gullig, men det är väl kanske inte... Jag vet inte om det är så mycket... Eller jo, det var ganska söt i den här färgen faktiskt. Hon kanske ska få ha den här tröjan. Jag tycker den var ganska så fin. Jag ska byta skor på henne också. Jag vet inte vilka skor vi ska ta. De är ganska fina, men hon kanske inte ska ha såna finskor. Kanske att vi ska ta på henne typ så här Converse. För det ser ut som lite så här. Ja, hon springer omkring och tar hand om sina barn. Det är ganska bra skor till det. Eller om vi ska ta kanske något sånt här skor. Ska se. De strumporna syns inte. Vad är det här? Jag vet inte om det här är någon bugg eller om det är de här skorna eller byxorna, men hon kan inte ha på sig några strumpor tydligen. Då får vi väl strunta i det. Men jag hade tänkt att jag skulle göra om henne lite mer än så här. Hade inte hon två olika vardags... Jo, jag tänkte väl att hon hade två olika. Ja, men jag gillar den här stilen kan hon väl också ha. Hon tar hand om barn och så. Det kommer inte bli så stor makeover det här. Vi kan byta sportkläderna så kan vi ta någon tröja som inte är en magtröja på henne. För ja, det känns ju lite mer ungdomligt att ha en magtröja. Och visst att hon är ganska ung fortfarande, men det känns ändå som att det passar bättre om hon har ett bytt linne så här. Jo, men här kan hon ju ha strumpor på sig, så jag vet inte. Det kanske var de där byxorna man inte kan ha strumpor mera. Vi kan byta byxor också bara för rolighetens skull. Jag vet inte om de här kanske ska vara något matchande till det här. Eller om vi bara ska ta kanske några svarta byxor. Jag tror vi kör på de här byxorna. Så då får hon se ut så där. Det är väl ganska bra sovkläder. Vi kan ju byta festkläder också så att hon inte har de här. Hon kan få kanske en klänning istället. Ska se om vi hittar någonting passande. Hon använder typ aldrig sina festkläder egentligen. Men det kan väl vara bra att byta dem i alla fall. Vad ska vi ta då? Jag tror att vi vill ha någon kortare klänning och inte så här lång klänning i alla fall. Men vi kanske ska ta den här. Ja, den är ganska fin tycker jag och den kan väl passa. Hon kan få ha den i blå. Så badkläder. Ja. Alltså det blev ju verkligen ingen stor makeover, men jag känner hon är fortfarande ganska ung. Men det är väl det, det kanske passar lite bättre att hon inte har magtröjor och sånt, så hon får ha den här stilen så länge. Och jag kommer nog hinna göra flera makeovers. Så ja, det får vara så här så länge. Man skulle kunna göra makeovers på barnen också, men jag tänker just eftersom att hon har så många barn så känner jag att jag inte orkar göra makeovers på allihopa. Jag känner att de får ha det de har helt enkelt. Vad har hänt med alla barnen? Var inte det fler barn? Nej, det kanske inte var fler barn här nere. Du får nog gå på toa och sen kan du få gå och sova. Vi kan skicka ut dig och vattna blommorna först också. Se om ungarna hinner skrika. Gud, han är så uttråkad, stackars pojken. Och så har han lagt mat i sin väska. Jag lägger in den i kylskåpet igen så slipper den ruttna. Hon har två läxor, hon har väl tagit någon annans också.
Hon kan få sova. Hon ligger redan och sover. Hon har gjort sin läxa så det är lugnt. Hon har gjort sin läxa. Men hon skulle behöva gå och äta lite mat. Och maten är nästan slut. Alexa måste verkligen göra mera mat imorgon så att alla barnen klarar sig. Sen får hon sova och så har vi sista barnet. Hon ska gå och diska så ska hon använda toan och så får hon sova så får vi se om hon hinner ha kul. Och jag tror att barnen lägger sig i olika sängar varje natt men det blir väl så helt enkelt. De har nog inte paxat någon säng och jag klickar nog att de ska sova i olika sängar varje natt också. Så det är väl så det blir. Är du klar snart, Alexa? Du får inte gå och sova än, du måste ta hand om dina barn. Jag vet inte vad det kan vara. Jag matar båda och så umgås vi lite med båda och så hoppas vi att de klarar sig en liten stund i alla fall. Men ja, jag tänker att jag kommer tillbaka i morgondagen. Det är ganska tidigt på morgonen, men Jack har sovit färdigt. Så det är väl lika bra att vi går upp och använder de här äckliga toaletterna. Jag tror Alexa ska få städa hela huset lite senare. För det börjar väl bli lite väl äckligt här inne. Så han får titta på film. Vi har Elin som också ska vakna snart. Hon får ta en snabb måltid med flingor och så får hon också titta på film. Hanna ska alldeles strax också vakna. Så hon får gå på toa. Ta lite flingor. Och titta på film med de andra två. Och de här bebisarna gör mig galen. De har vaknat igen. Det är så skönt i alla fall att de kommer växa upp snart tror jag. För de är ju som tur är inte bebisar speciellt länge. Men då ska vi se. Belle behöver också vakna och äta lite mat. Jag undrar om hon kanske behöver ta två stycken tallrikar med flingor för att bli mätt, för hon var väldigt hungrig. Och Tuvali kan få sova lite längre och hon behöver bara ha kul sen. Ja, Alexa, du behöver också ha roligt. Vi får se när vi får tid med det bara. Det tar så lång tid när hon måste gå och ta hand om bebisen hela tiden. Gud, jag kan inte bara ett barn. Är det någon som mår bra? Kan inte du bara diska all disk? Jag vet inte varför de stänger av TVn hela tiden. För de, ja, han har fått ganska kul, men hon har ju tråkigt. Okej, hon får typ. Hon behöver ta mat. Jag tror någon har ställt in flingorna i kylskåpet. Ja, bebisen, jag hör dig. Du är ledsen. Vi behöver byta blöja. Det är väl lika bra att vi kanske matar bebisarna. För de äter väldigt mycket mat helt enkelt. Och Alexa behöver verkligen ha lite roligt. Det är nästan så att man bara vill typ åka iväg och anställa en barnskötare, men vi har inte så mycket pengar. Och hon har inte hunnit gjort något jobb och tjäna in pengar på väldigt länge. Ja, stackars Jack, du är uttråkad. Vi kan avla dina grodor i alla fall. Så kan vi sälja lite grodor också, för vi behöver inte ha så många. Kan vi? Nej, vi kan, man kan ändå bara avla en groda i taget verkar det som. Så det är lika bra att vi säljer så att vi bara har två stycken. Så. Alexa, du behöver inte bläddra på de böcker. Jag tänker du kan få spela lite på datorn för det gör att roligheten går upp väldigt fort.
Förlåt ungen, men du får inte spela på datorn. Jag vet inte hur många gånger man ska säga åt dem att kolla på TVn. För de verkar bara skita i TVn hela tiden. De kanske inte tycker det är så kul. Jag vet inte vad det är. Eller om det är det att jag säger åt barnen att kolla på TV efter varandra. Så kanske de stänger av och byter kanal och så slutar de kolla. Jag vet inte hur det går till riktigt. Okej, ett barn har redan blivit ledsen. Alltså, jag blir galen. Det är skitjobbigt att ha tvillingar i Sims. Det kanske ni märker. Men ja, jag gör mitt bästa. Alexa får väl ha kul en liten stund i alla fall innan hon ska gå och kolla till de där barnen. För annars så hinner hon inte få upp någon mätare alls. Okej, det får väl räcka nu så får hon byta blöja. Sen behöver hon verkligen städa bort dålig mat i kylskåpet och så behöver hon laga mer mat. Vi tar makaroner med osttoast, det är billigt och hon skulle behöva laga en till mat. Varför har inte ni gått till skolan? Skolan är viktig för små barn. Så ja. Hon skulle behöva ta ett varv i hela huset och städa, men vi får se om vi hinner det. För det är inte prio ett att städa i alla fall, även fast det verkligen behövs. Men ja, jag ska väl ta och avsluta det här avsnittet här och vi kommer fortsätta i nästa avsnitt. Jag hoppas verkligen att de här bebisarna växer upp snart så att vi kan fokusera mera på att tjäna pengar. Men vi ska se. Jag tror att Jack kommer åldras den här dagen i spelet. Så då är han äntligen tonåring och kan hjälpa till lite mer. Men ja, jag hoppas ni tyckte om det här avsnittet så ses vi snart igen. Hej då!